hjärta. Det här är Lasse Söderberg. Lasse här, han har reser ju till Latinamerika hela tiden. Som jag gör också. Ja. Så vi är lite sån hemlig Latinamerika-klubb i Malmö. Som, det är intressant, det är inte så många som är på Latinamerika. Som återkommer. Vi är en liten sekt. Och därför, vi som gillar Latinamerika. Och därför går vi också på den här festivalen då vi kan. Just det, för det är en väldigt fin festival. Man har sett mycket bättre festival. För mig är det så att se latinamerikansk film är också att få se gatorna, höra. Alltså det är liksom man kommer tillbaka till miljö. I den här uruguayanska filmen nu så börjar det när man lyssnar på lite radio, på lite tv-kanaler. Alltså massa sånt där som är bara är fint och ointressant. Men som ändå ger en färg av ett land och en kontinent. Så det tycker jag var lite kul. Ja, men det är precis samma sak för mig. Man känner igen i Mexiko, eller i Medellin, eller i Bogotá, eller i Montevideo. Den här fantastiska stranden de har i Montevideo. Ja, precis. Den Uruguay och hela vattnet. Men det är mycket den, och sen är det ju språket. Va? Språket, dialekterna, det är fint att lyssna på det. Och sen är det också så att latinamerikansk film kommer ju inte till Sverige annars i en större utsträckning. Så det är också väldigt bra att det finns en sån här festival.